Eller 69 fyra stycken. Det är lite krångligare, men det är inte så krångligt. Fortsätt bara som vi har gjort som i förra gången. 1168. Och då kommer det gå bra också. Så har vi börjar med positiv och negativ. Så har vi negativ 10 där. Motsatsen är positiv 10. Positiv 10. Se till att ni gör på båda leden. Så har vi. Den här blir 0. Så har vi 2i. Är lika med 10x. Jag vill ha bara i. Så 2 behöver jag inte. Jag vill göra det till 1. Så dividerar jag. Därför motsatsen till multiplikation är division. Så 2 dividerat med 2. Den blir 1. Är lika med 5x. Är klart. Nästa. Vi har 4i plus 12x är lika med 0. Så har vi positiv 12. Negativ 12 är motsatsen. Båda leden. Så har vi 0. Så har vi 4i är lika med negativ 12x. 4 behöver vi inte. Så dividerar det med 4. Därför är det multiplikation. Motsatsen är division. Så har vi i är lika med negativ 3x. Se, så är alla är i på vänsterled. Jag vet inte om det är på eller i. På vänsterled i alla fall. Det känns bättre. Är lika med 0. Så motsatsen till allting. Förutom i. Så negativ x. Negativ 7. Negativ x. Negativ 7 på ena leden också. Så den här är 0. Den där är 0. Så har vi i som är kvar. Är bara negativ x minus 7. D. Så har vi också nästan likadant. Men vi har 5 också på ena sidan. Så vi tar motsatsen förutom i. Därför är det den som vi vill behålla. Positiv x, negativ 2. Positiv x, negativ 2. Så har vi. Den här blir 0. Den här blir 0. Så har vi i är lika med x 5 sätter här med 2, så har vi plus positiv 3 eller det 3.